Tjena, jag heter Henrik och är en av årets trainee här på Jordbruksverket. Det bästa med att jobba här är helt klart alla schyssta kollegor som finns här. Men det som avgör det för mig är att här får man jobba med sånt som gör skillnad på riktigt. Där mat och miljö är i centrum. Hej, jag heter Olof. Arbetar på ett av utvecklingsteamen som hanterar det största EU-stödsystemet på Jordbruksverket. I ett stort system är det omöjligt för en person att kunna allt, så tillsammans hjälps vi åt för att lösa problemen.